Skärmen Abrahamsson får en liten åktur och hamnar på ytterkanten där. Då får hon vända. Thank you.
Isak också på Pernbring. Andra platsen ska vi säga var ju Isaksson. Klara verkligen maskin och hålla det. Sen är det Ronny och på två hjul. Ronny rullar, Ronny borta. Han lägger ett varv ner i. Mm-hmm.
En annan segrarinna här och välkommen upp Anneli. Tack. Och du, stort grattis till segern. Tack. Men du, när man har vunnit det här, vet du vad som ingår då? Det ingår en stor kram ifrån spiken. Det var en svart flagga som kom ut där. Jag ryker lite illa där borta om sista bilen han skrättade och tvingas avbryta hitet och
på Pernbrink. Andra platsen ska vi säga var ju Isaksson. Klara verkligen maskin och avhållare. Sen är det Ronny och på två år. Ronny är där. Ronny är borta. Han lägger ett varv där nere. Sidan Jukkuk mot serien. Kommer även lite in och tar en rullning på honom. Lägger sig på sidan och så går han åt andra hållet. Lägger sig på sidan och så går han åt andra hållet. Lägger sig på sidan och så går han åt andra hållet. Det är ju en liten B-sida. Han var bra med den Sandviken. Stilen och fel. Men får en liten B-sida och så har vi en riktig rullning där borta. Det blir och kommer ner på alla fyra igen. Riktigt vänster spåret. Kommer på ytten och så får han en lite bredvid och hamnar Jönsson långt ut. Och det här kan han ner. Thank you.
Thank you.
kolla på Gunda, han tar rätt ut där för att han tar ner den. Får en liten touch i bakskärmen, Abrahamsson får en liten åktur och hamnar på ytterkanten där. Och då får hon vända. Han är ju lite van att rulla.